allihopa och välkomna till en ny termin av Jonken. Nu kommer veckans bus med Milana, Erona, Mira och Nelly. Och välkom! Ja, vad är det? Jag behöver en boll. Jaha, okej då. Ska jag låsa upp? Vad är det här? Här på Jonken ska vi ha talang med Michaela, Molly, Ola, Frida, Klara, Hanna och Kjenja. Men då kan ju jag vara med, Jessica. Jag är världsbäst på att dansa ballett. Nej, jag tror nog inte det. Nu går vi vidare. Så det är såklart att du vinner! Du vinner!
Men Andrea! Hej, det är Adam Bernsson, 9B. Vad är det för löpsmål? Löpning. Hur ofta tränar du? 4 gånger i veckan fotboll. Om vi har idéer vad vi kan göra denna termin, så mejla till jonken@jonken.se. Hej då, vi syns nästa vecka! Hej, där är Abdi 9C. Får ställa en fråga? Och nu är vi sen! Hanna!